En folkomröstning om kärnkraften rycker allt närmare sedan Socialdemokraterna idag på förmiddagen beslöt att ändra sin inställning i energipolitiken mot bakgrund av reaktorolyckan i Harrisburg. Och på eftermiddagen meddelade statsminister Ola Ullsten att regeringen kommer att inbjuda de andra riksdagspartierna till överläggningar om en folkomröstning. Olof Palme motiverade först Socialdemokraternas ändrade uppfattning så här. I så här svåra frågor måste man vara öppen och inte låsa sig i precis betonade ståndpunkter. Ger detta anledning till en ändrad inställning? Ger det inte. De fakta finns inte idag. Och då ter det sig inte rimligt att driva igenom en långsiktiga låsningar när det gäller energipolitiken. Finns det några som helst tankar på valet i höst i det här beslutet? Ja, i den meningen att eftersom vi inte blir färdiga till valet så kan man då säga att vi undandrar detta medborgarnas bedömning. Och då blir konsekvensen att vi måste ta en folkomröstning som då ska gälla om man ska, i princip, man ska ja eller nej till kärnkraft. Och man var ju inte i samma situation som du har anklagat Thorbjörn Fälldin för. Ja, för då? Att man låter några aggregat gå men stoppar resten. Men jag har aldrig påstått att jag har ändrat den grundläggande bedömningen av kärnkraften. Jag har sagt att detta som är inträffat gör att vi måste samla in fakta om det inträffade. Vad har hänt? Motiverar det en enda diskbedömning? Intills dess så tror jag inte att opinionen accepterar att man vidtar ytterligare beslut om kärnkraften. Men om man inte ska ladda 7:an och 8:an, ska man fortsätta att bygga 11:an och 12:an? Det har vi än inte överblick över, men jag föreställer mig att de pengar som är anslagna bör fortsätta att användas för de byggena av många skäl. Det blir dyrare sannolikt att avbryta de byggena. Men det har jag alltså inte hunnit närmare penetrera. Nej, jag har tagit ett principbeslut. Det är alltså exakt samma predikament som Thorbjörn Fälldin hamnade i. Ja, men ja, i så fall så har de ju varit föregångare att de har fortsatt att bygga kärnkraften trots att de har ansett att den var oacceptabel. Skillnaden är den att det inträffat en olycka som gör att jag är beredd att se över hela säkerhetsbedömningen en gång till. Det är definitivt slut nu på Socialdemokraternas möjligheter att föra svekdebatter, att säga att Centerns energipolitik har varit lättsinnig och orealistisk. Att säga att därför att inte vi forcerade kärnkraftsprogrammet så är nästa års statsbudget 800 miljoner kronor fattigare. Det är alldeles slut på den typen av argumentering. Människor kommer istället att begripa att det var en framgång för hela samhället att vi genom våra åtgärder ändå kunde se till att det är två aggregat färre som pumpar och går idag än om Socialdemokraterna hade fått sitta kvar eller om Moderater och Folkpartister hade fått driva sin energipolitik i enlighet med det beslut som de tog 1975. En förutsättning för att en folkomröstning nästa år ska bli meningsfull är enligt Centerns uppfattning att man omedelbart avbryter den vidare utbyggnaden av kärnkraften så att inga ytterligare pengar anslås. På eftermiddagen klockan 16 gav statsminister Ola Ullsten regeringens syn på det uppkomna läget. Han underströk att regeringen hela tiden har eftersträvat en så bred enighet som möjligt i energifrågorna. Det har stått klart för oss på ett tidigt stadium att det som inträffade i Pennsylvania måste leda till ett uppskov med de beslut som rör kärnkraften. Det har då ganska naturligt på nytt aktualiserat tanken på en folkomröstning. Regeringen är beredd att medverka till en sådan. Till den uppläggning av den här frågan som innebär att man nu gör halt, avvaktar med besluten och utnyttjar den tid som man då får till att gå ut till folket och ställa frågor i en folkomröstning. Regeringen kommer därför att inbjuda riksdagens partier till överläggningar om hur folkomröstningsfrågorna ska utformas.
I Harrisburg har de människor som flydde från sina hem på grund av reaktorhaveriet nu börjat att återvända och skolorna bereder sig för att börja undervisningen igen. Gasbubblan som hindrade nedkylningen av reaktorn är nu borta och myndigheterna väntar nu på att reaktortemperaturen ska bli så låg så att man kan förklara att faran är över. Men ännu vet man ingenting om hur den kraftiga radioaktiva strålningen inne i kärnkraftverket har påverkat instrumenten. De kan ha skadats av strålningen och vad det innebär för den fortsatta nedkylningen har man ingen säker blick över. Regeringarna i Frankrike och Västtyskland har beslutat att säkerheten vid kärnkraftsanläggningarna i de båda länderna ska undersökas. Om man kommer fram till att det är nödvändigt, då kommer säkerhetskraven att skärpas. Sydkoreas enda kärnkraftverk ska sättas igång igen idag eller imorgon. Sen det har varit avstängt sedan slutet av mars på grund av att radioaktivt vatten läckte ut från kraftverket. Reaktorn är av samma typ som den i Harrisburg, men enligt de koreanska myndigheterna är säkerhetssystemet mer utvecklat. 15 fartyg är nu insatta för att ta hand om den olja som hotar naturreservatet Stora Nassa i Stockholms skärgård. Det rör sig inte om stora mängder olja, säger kustbevakningen, men man vet inte hur mycket olja som har flutit in under isen. Oljan är mycket seg och så kall så att den inte klibbar fast vid stränderna och därför kan man ta upp den med grävskopor, men det är ett mycket tidsödande arbete. Oljan har spritt sig över ett stort område i skärgården, men mest rör det sig tydligen om små mängder av oljeklumpar. Ingångna löneavtal måste hållas. Det framhålls mycket starkt i ett gemensamt uttalande idag av arbetsgivarna, alltså SAF, av LO och PTK, privattjänstemannakartellen. Bakgrunden till uttalandet är de många olovliga strejkerna under den senaste tiden. Parterna medger att tjänstemännen kan ha fått högre lönelyft än arbetarna, men det förklaras med att tjänstemännen först nu kompenseras för den löneglidning som arbetarna har haft tidigare. Pakistans före president och premiärminister Ali Bhutto avrättades genom hängning tidigt i morse i Rawalpindi. Bhutto dömdes till döden mot sitt nekande för att ha beordrat sin säkerhetstjänst att döda en politisk motståndare. Attentatet misslyckades, men det tilltänkta offrets fader dödades. Och för den här händelsen lades ansvaret på den avsatte premiärministern. Ali Bhutto tog över styret i Pakistan efter det katastrofala kriget mot Indien 1971, då Östpakistan förlorades. Hans islamiska socialism nådde stor popularitet, men kravaller utbröt när hans folkparti tog 80% av rösterna i valet 1977. Valfusk hävdade oppositionen. Och generalen Zia ul Haq störtade Bhutto efter en tid av politiskt kaos. Inför rätta anklagades Bhutto för att ha planerat mörda en politisk motståndare. En oenig högsta domstol godkände dödsdomen och i morse hängdes han, alltså Ali Bhutto, som för den nuvarande regimen var så obekväm. Avrättningen av Bhutto genomfördes trots vädjanden om nåd från många länders regeringar, bland annat den svenska. Vid folkomröstningen i Iran om en islamisk republik svarade 99,3% av de röstande ja, medan bara 0,7% var emot skapandet av en islamisk republik i Iran enligt de officiella uppgifterna från inrikesdepartementet. Det blir inget storgarage under gamla riksdagshuset på Helgeandsholmen i Stockholm, där lämningarna från det gamla Stockholm nu håller på att grävas fram. Det beslöt riksdagen idag med stor majoritet. Den medeltida stadsmuren som har grävts fram ska bevaras och planen framför riksdagshuset ska göras till en park. Men ett litet garage för ett 40-tal bilar, det ska det byggas. Mot det här beslutet röstade bara Folkpartiet, en del ledamöter från Stockholm och VPK. Och de ville ha fortsatta utgrävningar och en tävling om riksplanens utformning som en historisk park. Högsta domstolen kommer att pröva domen mot författarinnan Berit Hedeby i det så kallade dödshjälpsmålet. Berit Hedeby dömdes i hovrätten till ett års fängelse för att hon hade hjälpt journalisten Sven-Erik Handberg att dö.
Det blir lite varmare i hela landet i morgon. Götaland och södra Svealand får 6-10 plusgrader på eftermiddagen och uppehållsväder med lättande molntäcke. Längs ostkusten blir det emellertid dimma och bara några plusgrader. Norra Svealand och Norrland får mest mulet men ingen nederbörd och 0-3 plusgrader medan molnigheten växlar i fjälltrakterna. Det blir dock uppehållsväder och omkring 0 grader. Aktuellt korta nyhetssändning återkommer imorgon klockan 17.55 och Aktuellt klockan 21 ikväll. Där får ni ytterligare belysning av den politiska dramatik som idag har lett till att det förmodligen blir folkomröstning om kärnkraften nästa år. Och efter Aktuellt kommer Aktuellt frågar med centerledaren Torbjörn Fälldin och Socialdemokraternas partisekreterare Sten Andersson som svarande.